Välkommen tillbaka, Thunder. Ja, tack så mycket. Roligt. Vi ska ge oss i kast med ditt femte råd till allmänheten om hur man skiljer mus från människa. Och idag ska vi lära oss att köra fyrhjuling i djungeln och droppkicka vilda djur. Liksom. Droppkicka? Ja, oj, oj, oj. Det är inte att leka med. Nej, kan det där kan jag säga. Alltså. Det är inget att göra in på frivilligt. Nej, där, kan man undvika det så då är det väl lika bra. Ja, nej, men det är liksom inte så här, va. Roligt att vara i djungeln, va. Exotiskt och äta frukt och färggranna djur och sådär. Liksom, skulle man kunna tänka sig. Ja, men det är rumble in the jungle. Mm. Det krävs nästan att du är en maskin, alltså. När du ska möta the lion, the tiger, the cheetah. Cheetah, det är ju Tarzans apa. Det är liksom leopard, liksom. Okay. Det är the death cat. Helt liksom. Annan cheetah, ja, cheetah-leoparden. Ja. Mm. Jag brukar säga det, ja, att det är tre saker du ska tänka på när du möter de här små kissemissarna. Vad tror du det kan vara om jag får fråga dig, liksom? Jag vet inte. 1. De är snabbare än dig. 2. De är elakare än dig. 3. Det är deras hemmaplan. Du är borta lag. No mercy. Det här är inget derby. Ja, skämt åsido, alltså. Det är ett fåtal utvalda som behärskar den här stridstekniken som krävs, alltså. Är det möjligtvis så, Thunder, att du trots allt är en av de människor som behärskar den här stridstekniken? Ja, där får stå för dig. Det var du som sa det. Ja, jag som sa det. Det är enkelt svar, liksom. Mm. Men, säg att du kör det genom djungeln, liksom, med fyrhjulingen, va? Mm. För nu är det så här, va? Och att det är en jättefattig by. De har blivit attackerade, vet, av miljontals såna här dödsspindlar, liksom. Vad säger du? Ja, det är bara 10 minuter kvar, liksom. Sen är hela byn bara utrotad. Mm. Och du har motgiftet, va? Och det är inte bara en by, liksom, som försvinner med barn och allting, liksom. Det är ett helt unikt språk också. Med ljudet som ingen annan människa har hört. Du vet, vadå för ljud? Ja, det bara... Ja, ja, men jag får med att sett en dokumentär på Discovery om det där språket. Mm. Fyrhjulingen bara liksom, måste rädda byn, nu vet. Plötsligt tvärnitar det bara, oh my god. Var du än kollar, bara lejon som bara vill döda den. Då är det ju bara fight! Då är striden igång. Du bränner rakt upp i något trä, liksom. Högt upp du kan komma. Alla djur, liksom, vad tog han vägen, du vet. I'm above you all. Kastar av fyrhjuling, bara ligger spagat i luften och bara droppar en fruktansvärt stenhård spar rakt i huvudet på den största ledarlejon. Bara klyv i huvudet. Hoppsan. Ledartigen flyger rakt emot dig, bara ner på huk, bara formar han det till liksom en pil, så det var. Liten pil. Ja. Och så bara rakt upp i magen, greppar tag i hjärtat, bara sliter ut det, bara dum dum dum. Mm. Oh my god. Här kommer liksom ledarleoparden med all kraft, va. Jag kommer kita. Ja. Drämmer in tigerhjärtat till halsen på den. Så oj. The battle is over. Där är kampen över. Och den mottagningen, när jag tågade in i den här superfattiga byn med motgiftet, det var liksom thunder. Inte ett öga torrt. He's the master of the jungle. Ja, det är bra, de sjöng också. Otroligt, alltså. Men du, Thunder, vi har fått lära oss att köra fyrhjuling i djungeln och droppkicka vilda djur. Just det, ja. Oerhört tacksam för det. Ja, roligt att vara här.